Fru ordförande, partivänner, ombud för Sveriges avlånga land. Jag vill inledningsvis yrka bifall till samtliga partistyrelsens förslag i betänkandet. Vi är vinnare. Vi är i full fart med att på allvar vrida om spårväxeln mot ett kulturpolitiskt paradigmskifte i Sverige. Och i färdriktning mot en kulturkonservativ renässans för vårt land inte skadat på decennier. Från kulturutskottets sessionssal i Sveriges riksdag till kulturnämnden i Sölvesborg eller kommunhuset i Hörby. Kulturpolitisk idéutveckling vi skissat och vässat i flera år börjar nu implementeras och bli verklighet. En genuin omsorg om att erkänna, värdera och förmedla vår unika kultur. Sprudlar och erkänns. Den vänsterliberala våta filt som i decennier har legat som ett vått täcke över svensk kulturdebatt börjar ruskas om på allvar. Och vårt lands självbild börjar erkännas. Vår tid är nu. Sträck på er, Sverigevänner, det är tillsammans vi gör detta möjligt. Och jag vill tacka mina kollegor i kulturutskottet, riksdagsgruppen, kommuner och regionföreträdare som jag dels igår kväll men löpande är i tät kontakt med för att gemensamt sjösätta den kulturpolitik vi format under åratal, nu spinner vidare på och tar från teori till praktik. Även om det ibland innebär att dygna eller ständigt vara ajour, men jag vet att jag är långt ifrån ensam och det är tillsammans vi skriver historia, partivänner. Det här är ett nytt läge. Många av oss har gjort betydande uppoffringar för att sträva mot genomslag på riktigt. För ett år sedan lät den övriga oppositionens public service-politik ungefär som Socialdemokraternas eller Miljöpartiets. Vi har länge pekats ut som det svarta fåret i svensk kulturpolitik och det narrativet har den senaste tiden intensifierats. Jag läste av nyhetsflödet som det man omnämns i media i morse och igår och jag ser rubrik efter rubrik som målar ut Sölvesborg eller Hörby eller Svalöv eller Bromölla som skräckexempel. Och visst såg det ut som skräckexempel när vi såg filmen häromdagen. Nej. Så är ju inte fallet. Vi har varit ensamma om en genomtänkt reformagenda lika länge som övriga oppositionens och regeringens brist på analysförmåga. Mattias Karlsson talade nyligen om att Sverigedemokraterna är ett uttalat reformistiskt parti som vill genomföra förändringar stegvis och noga genomtänkt. Eftersom jag ibland pekat ut som socialkonservatismen förkroppsligad så skulle jag nämna några ord om det. Om det är i vänsterns perspektiv kallas för en attack mot allt vad kulturvänstern haft åsiktshegemoni på under de senaste decennierna och från neokonservativa och nyliberaler kallas för mellanmjölkspolitik, ja då är jag nöjd. Då har vi hamnat helt rätt. Det är för lite av mellanmjölk och för mycket av plakatpolitik och bomber och granater i vårt land idag. Det senaste halvåret har jag gett otaliga intervjuer om hur svensk medieinfrastruktur skulle se ut om med Sverigedemokraterna vid rodret och kallats allt för principfast som allt för pragmatisk. Tecken på att vi navigerar på rätt kurs i den kulturpolitiska snårskogen. Sjung med per television så blir vi en ena nation, skanderade Bosse Larsson en gång i tiden när televisionen kanske var som den skulle enligt de flestas ögon och Allsång på Skansen samlade nationen. Behovet av lägereldar som bidrar till nationell sammanhållning och lyser upp vita fläckar av brist på nyhetsbevakning för vårt avlånga land, det existerar fortfarande. Och i nuläget så blir vi det i allt högre utsträckning självklara och ledande oppositionspartiet inom kultur- och mediepolitiken med den åsikten klar. Mycket snack och lite verkstad måste i svensk kulturpolitik ersättas med mycket snack och mycket verkstad. Retorik, det ekar tomt utan politik bakom orden. Men retorik och politik signerar trovärdighet, resultatorientering och regeringsduglighet. Det är i det häradet vi nu befinner oss. Så nära omfattande, rejält inflytande i samverkan med Moderaterna och Kristdemokraterna. Men minsta misstag eller snedsteg kan kosta oss en bra bit tillbaka. Is i magen och trovärdighet får vara den rådande ledorden. Jag noterar att en del i svensk mediedebatt som yttrar sig saknar en egen mening och idé. Utan snarare drivs av motsatsen till andras. Det håller inte för oss som har som ambition att en dag axla regeringskansliet långsiktigt. Vi behöver både ifrågasätta heliga kor marinerade i 68-vänsterns åsiktsraster. Men samtidigt presentera en egen reformagenda
som håller vid ett övertagande av kulturdepartementet. Står vi bara med tomma pamfletter blir regeringstiden kort. Jag vill tacka de representanter ur partirörelsen som varit delaktiga i beredningen av de här motionerna i första runda och partistyrelsens vägnar. Det är Jessica Stegrud, Lena Karin Livenhjelm från SD-kvinnor och Emil Eneblad och Dennis Askling från Ungsvenskarna. I sann samförståndsanda landade beredningen slutligen i enhällighet, och det är viktigt. Vi ska rikta vår samlade kraft mot ett destruktivt styre under gökens vingar. När första tv-utsändningen, En skål för televisionen, visades i de svenska tv-apparaterna 56 var det i svartvitt. Sen gjorde färg-tvn entré. Idag är det mediedebatten som i många avseenden blivit svartvitt, i brist på nyanser. Föredragningen vi nu låter oss igenom har vi lagt upp så att jag kommer fortsätta med ett helikopterperspektiv, och sen kommer jag lämna över ordet till Angelica Bengtsson som kommer kommentera några av de motioner som kommit in som också berör hennes arbetsområde i utskottet. Expediten i lanthandeln ryckte för inte så länge sedan tag i mig och ville entusiastiskt berätta hur det var när den lokala Sveriges radiokanalen var på plats nyligen. Hon hade samlat bybor som var upprörda över att bredbandsuppkoppling och nödvändig infrastruktur inte hade återvänt efter en omläggning. De kommersiella aktörerna lyste förstås med sin frånvaro. Däremot har Sveriges Radio därmed ett förpliktande uppdrag att spegla landet. Där tidning eller kommersiell media saknas, där åläggs och fullgör public service sitt uppdrag. Jämförelser. Vi brukar ibland påpeka att den svenska skolan, det svenska skol- och utbildningsväsendet under decennier formats av ett socialdemokratiskt och vänsterliberalt narrativ. Där inte minst ungsvenskarna, men många av oss som säkert varit på skolbesök, mött elever som fått politisk propaganda nedkört i halsen av lärare eller andra anställda. Brukar vi tala om att lägga ner skolan eller att kraftigt banta dess resurser, eller brukar vi tala om att lägga om direktiv, regleringsbrev och förordningar för att upprätta saklighet och opartiskhet? Samma utgångspunkter måste naturligtvis gälla public service. Vi har kommit långt, men vi är inte nöjda. Tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna kan vi lägga om kultur- och mediepolitiken på allvar. Vi har börjat med en sammanslagning av bolagen där påtagliga administrations- och effektiviseringsvinster kan uppnås. En översyn av verksamhetsuppdrag där vi kan bedöma både kostnadseffektiviseringar och sparpotential. Vi var nyligen i Danmark, talade med Danmarks Radio och kunde se att man kan göra mer för mindre, vilket var deras medskick. Och det tar vi med oss i fortsättningen. Public service behöver reformeras. Det råder inga tvivel om den saken. Och för den som önskar läsa samtliga våra reformförslag kan jag bara hänvisa till den debattartikel i Dagens Nyheter som vi hade häromdagen där vi presenterade den fullskaliga reformagendan. Riktlinjer och granskning behöver reformeras för public service likaså. Däremot ska vi inte kasta ut barnet med badvattnet. Jag är övertygad om att vad man framför som sin omedelbara åsikt inte alltid ligger i ens långsiktiga intresse, särskilt för oss som nation. Vi ska gå fram med att vi behöver se ett paradigmskifte inom public service. Stora reformer lanseras med våra uppdaterade kommittémotioner på området i höstas. Och fortsatt idéutveckling fortskrider. Men det vi bygger ska också hålla långsiktigt och inte svaja som kastvindar i känslomässiga kommentarsfält för att en eller annan, vänster eller höger, känner sig förfördelad. Tillsättning, tillstånd, tillsyn och styrning ska vara opartisk och saklig. Färgad varken av den ena eller den andra politiska kulören. Armlängds avstånd måste ju råda på riktigt från den som sitter vid makten för att minska styrning och minska påverkan. För det är vad vi har sett. Övriga fundament bör värnas och tjäna det stora flertalet i vårt lilla språkområde i världen. Public service bör reformeras för att bevaras, inte försvagas. Och det här är förvaltarskapstanken i sitt esse. Jag skulle också vilja säga några ord om det inriktningsdirektiv som nu ligger för landsdagarna att ta ställning till för arbetsgrupp för demokrati, medier och yttrandefrihet. Vi pekar här också på att medieutvecklingen i landet är en del av en omfattande förändring i digitaliseringens och globaliseringens kölvatten. Alla medborgare har rätt att uttrycka åsikter och känslor, och den friheten måste både försvaras och bejakas av staten.
såväl för grupper som för individer. Men vi märker idag att yttrandefriheten begränsas och beskärs av att alla de nya opinionsbildar och röster som hörs i den mediala debatten hotas, hatas eller förföljs. Allt ifrån mikrobloggare, alternativa mediehus, medborgarjournalister som inte har det skalskydd och de resurser som andra traditionella mediehus har haft för att slå vakt om sin säkerhet, oavsett det gäller tekniska störningar eller faktiskt fysiskt hot och våld. Och såväl den etablerade journalisten på det etablerade mediehuset som gör ett grävande arbete, eller medborgarjournalisten vid det alternativa mediehuset, bör omfattas av en uppdaterad medielagstiftning och yttrandefrihetsförståelse som faktiskt skyddar och bevakar samtliga opinionsbildares intressen i vårt land av idag. För att uppnå detta så har vi presenterat ett antal åtgärdsförslag från partistyrelsens sida. Det är förstärkning av rättsstaten, därför att demokrati och yttrandefrihetsfrågor går allt mer in i varandra kring konstitution. Och en anpassning av mediepolitiken och medielagstiftning till samtidens medieklimat. Det kan handla om allt ifrån att utvärdera hur man kan utveckla det pressetiska systemet, men också verka för att säkra opinionsbildares integritet och kunskapsbas så att man klarar av att göra sitt uppdrag. Det handlar också om att skärpa straffen för brott som syftar till att tysta just opinionsbildande verksamhet av olika slag. Och det spelar ingen roll var hoten eller störningarna kommer ifrån. Alla ska ha samma skydd enligt våra grundlagar och enligt våra lagar och förordningar i stort. Det finns en fråga som också är värd att nämna i sammanhanget. Vi ser idag hur stora internationella aktörer och mediejättar som Facebook, YouTube, Google, Amazon med flera har en allt större oligopolställning på svensk mediemarknad. Det har i sin linda demokratiserat samtalet och samhällsdebatten. Att fler röster kan höras på fler plattformar. Men det har också inneburit ett bekymmer där stora internationella globala aktörer konkurrerar ut lokal press, lokala annonsintäkter i mycket högre utsträckning än public service, så som ofta påstås. Och det här är ett bekymmer som vi behöver ta på allvar. Det är för att vi behöver ha ett nationellt, psykologiskt, kulturellt, språkligt försvar, inte bara ett fysiskt totalförsvar. Och det här kommer bli allt viktigare i den digitala, globala teknikutvecklingen där fler länder, såsom både Kina och Ryssland, investerar i infrastruktur och har andra mål i bakgrunden med att säkra sin ställning på den globala medie- och teknikmarknaden. Så jag vill med detta yrka bifall till partistyrelsens förslag i sin helhet och lämna över ordet till Angelica Bengtsson. Tack så mycket.